Ska jag hålla dig i händerna? Ja, båda händerna. Nej, båda händerna kan jag inte. Jag måste ju ha till min vlogg och filma. Det är ju det viktigaste. Höll jag på att säga. Hur går det? Bra. Mm. Kör lite själv för att se om du klarar det. Ja. Och då får du stå på gatan här. Men jag står ju på gatan. Du står här på trottoaren. Då står du. Okej, jag står mitt på gatan och så väntar jag på dig. Mm. Och sen så har du knäppt hjälmen ordentligt. Mm. Varför tog du inte på dig hockeyhjälmen istället? För den är så killig. Var den killig? Ja. Mm. Jag måste gå in och laga middagen och mamma ska gå och jobba om en timme. Så jag måste gå in och laga skala potatis. Vad ska du göra då? Ska du vara ute själv? Ska du följa med in? Kolla lite på Bumpa. Det börjar snart tror jag. Ja men kör en sväng då så står jag här och väntar. Jag håller på att fryser ihjäl. Det gör inte det. Jo, mamma fryser jämt, det vet du. Jo. Du har ju en varm jacka. Har jag en varm jacka? Men det spelar ingen roll, jag måste köpa en dunjacka. Nej, jo. Det räcker inte. Nej, det räcker inte med en dunjacka. Då har du rätt till den också. Du behöver två dunjackor. Ja, det räcker. Två dunjackor skulle räcka. Ja, det vet du, 17. Kom igen nu då. Kom igen, kom igen. Ja, men kom igen, kom igen, kom igen. Nu kör vi. Du står inte lika som pappa. Men jag och pappa gör inte lika, för vi är olika. Vet du det? Jag och pappa gör inte lika. Och var står pappa då? Står han ute i skogen? Nej. Var står han då? Han står på gatan. Ja, men då står jag på gatan. Blir det bra så här? Blir det bra så här, lilla prinsen? Nu kommer en bil. Nu står du blickstilla. Stilla, stilla. Hej, hej. Hej, hej. Vem var det där? Oj, kommer en bil till. Står vi stilla igen. Så stilla den också. Så. Hej, hej. Jag vet inte vem det där var. Man måste hälsa på grannarna. Eller hur? Annars blir man impopulär. Va? Annars blir man impopulär. Det är ingen som tycker om en om man inte säger hej. Det måste man göra faktiskt. Det tillhör vanligt folkvett. Du står åh, herregud. Inte som... Han står längre. Åh, gud. Du flyttar dig inte. Du är en liten tirr... Du är en liten tyrann. Blir det här bra? Okej. Okay. Ja, då kör vi då. Åh, herregud. Ja,